Nu tror jag hörs. Vad skönt det här i solen. It's good here in the sun. Det här är 5:e tillfället vi är här i parken i sommar. This is the 5th occasion we're here this summer. Och en gång till är vi här. And we'll be here for one more time. Nästa söndag. And that will be next Sunday. Sen Then har vi en bonusskräcklandgång. we will have an extra occasion here, well, not in Skräckland. Det är ju 20:e året här Because this is the 20th year we're here. som vi är här och då måste vi bjuda på något extra. So we need to give something extra. Så den 14 augusti So the 14th of August, så flyttar vi in i baptistkyrkan den sista samlingen. we move our last service into the Baptist Church Det blir samma tid, at the same time. i stort sett samma program. Basically the same program. Men vi har också fått in en kanadensisk gäst som talar den kvällen. But we also have a guest from Canada who will speak to us that evening. Han har rest jorden runt av stora kampanjer. He's traveled all over the world in big campaigns. Indien, Asien och så vidare. India, Asia, and so on. Och haft kampanjer med 100 000 och 200 000 på gudstjänsterna. And he's had campaigns with 100,000, 200,000 people. Men nu kommer han till vår lilla kyrka. And he will be in our small church. En gammal god vän till mig, Christer Ideborg heter han, född i Sverige. He's an old friend of mine. His name is Christer Ideborg. He was born in Sweden. Nu vill jag dela ett bibelord med dig. Now I would like to share a Bible verse with you. Vi går till den sista boken i Bibeln. And we will go to the last book in the Bible, Johannes uppenbarelse. the Revelation of John. I början av den boken In the beginning of that book, så finns bland annat 7 brev som Jesus bad Johannes skriva. there are 7 letters that Jesus asked John to write Till 7 olika platser. to 7 different locations, Till 7 olika församlingar. to 7 different churches. I det 3:e kapitlet, And in chapter 3, i vers 20, in verse 20, så står det så här. Se, jag står vid dörren och klappar. Om någon hör min röst och öppnar dörren ska jag gå in till honom och hålla måltid med honom och han med mig. here I am. I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with him and he with me. Grunden för att vi är här ikväll The foundation for being here tonight är att Jesus har mött oss is that Jesus has met us och förvandlat våra liv. and changed our lives. Många av oss som är här Many of us who are here är inte uppvuxna i kristna miljöer. did not grow up in Christian families or homes, Har inte läst Bibeln hemma i barndomen. didn't read the Bible when we were younger, Hade man en bibel så var den möjligtvis i bokhyllan. and if we even had a Bible, it was probably on the bookshelf somewhere. Men någonstans under resan But somewhere along the way, har de mött Jesus Kristus they have met Jesus Christ och börjat vandra tillsammans med honom. and started walking with him. Och det är därför vi är här. And that is why we're here. För vi vet att vi har gått från död till liv, Because we know that we've crossed over from death to life, från mörker till ljus. from darkness to light. Och vi unnar alla andra att få göra samma sak, samma resa. We would wish everyone to have the same experience. Så därför är vi här. And that's why we're here. Det är någonting som sprakar i ljudet, men jag tror vi överlever. We've got some sound problems, but we're going to manage. Ikväll vill jag rikta mig speciellt till 2 grupper människor. Tonight I'm directing myself to 2 different groups of people. För det första, du som funderar på vad händer sen? First, those of you who think about what will happen next. Du går genom livet. You pass through life Du förstår att människor slutar sina dagar. and you understand that sometimes or at some point life comes to an end. Men vad händer sen? And what then? När jag var i Stockholm When I was in Stockholm, så sa man att det är som att åka spårvagn, hiss och sen är det ingenting mer. it's like first going by tram and then by elevator and then that's nothing. Är det sant? Is that true? Jag tror inte det. I don't think so. Dig vill jag nå speciellt ikväll. And I want to reach out to you particularly tonight. Men också dig som funderar så här. Livet. Är det något mer än födas, leva dagarna genom att vakna, äta,
arbeta, sova, åldras. Vad blir sen? I have no idea where you started that sentence, but okay. The other group is the ones who just pass through your days and think that life is basically about waking up, going to work, eating, sleeping, eating, okay, whatever. Är det någonting mer? Is there something more? Handlar livet om någonting annat? Is life about something more than that? Är det bara så här att en dag finns det en gravsten där som minner om mig? Is it all about ending up with a tomb or a stone, a gravestone, and that's it? Eller som det kinesiska uttrycket där man säger stoppa ner din finger i vattnet, dra upp den, när ringarna är över så är du glömd. Or is it like the Chinese proverb where it says that put your finger into the water, see the rings, and they disappear and then you are forgotten? Finns det någonting mer? Is there something more? Mitt i det här så vill jag presentera en som står där och försiktigt slår på din dörr. In the middle of all this, I want to tell you about someone who's standing outside your door and gently knocking on that door. Han tränger sig inte på. He doesn't push himself in. Han tvingar sig inte på He dig. doesn't force himself on you. Han erbjuder sin tjänst till dig. He offers his service. Åren blir 70, 80 eller 90. Maybe we have 70, 80 or 90 years to live. Så börjar man fundera, var livet något mer? And then you start thinking, was there anything more to life? Det finns en bok i Gamla testamentet som heter Predikaren. There is a book in the Old Testament called Ecclesiastes. Där står det så här. Allt har han gjort skönt i sin tid. Också evigheten har han lagt i människornas hjärtan. Ändå kan de inte förstå Guds verk från begynnelsen till änden. In 3:11 it says, He has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in the hearts of men, yet they cannot fathom what God has done from beginning to end. Jag tror varje människa, I think that every person, någonstans under livsresan, somewhere along their life's journey, börjar fundera på, finns det någonting mer? starts thinking, is there something more? Och vi vet att många människor söker på olika ställen And we know that a lot of people, they're searching in many different places för att hitta, är livet någonting mer? to find, is there something more to life? Varför söker man? Why are they seeking? Det finns nedlagt i varje människas hjärta. Because it has been placed into people's hearts. Varje människa bär på evigheten inom sig. Every person carries eternity inside them. Det är där det står, se, säger Jesus, jag står vid dörren och klappar. That's why Jesus says, here I am, I'm standing by the door and knocking. Om någon öppnar, If anyone opens, ska jag gå in till honom I will come in och hålla måltid med honom and eat with him och han med mig. and he with me. Alltså, Jesus vill ha kontakt. So Jesus wants contact. Jesus är inte bara någon som finns någonstans som jag förhoppningsvis kan be till. Jesus is not just far away or distant, someone I hopefully can reach out to in prayer. Utan Jesus är någon som bryr sig om oss där vi finns här och nu. But Jesus is someone who cares for us here and now. Det är inte bara... Jag tror det är min mick. Jag flyttar mig till den här. Går det bra? Jesus säger i Johannes 14:6. Jesus says in John 14:6, Jag är vägen, sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom mig. Jesus answered, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Jesus presenterar sig. So Jesus presents himself. Han talar om vem han är He tells who he och is varför han är här. and why he came. Han är en väg, He is a way, den enda sanna vägen. the only true way, Det är den enda vägen som leder ända fram till målet. and the only way that leads all the way to the goal. Jesus är den uppenbarade sanningen. Jesus is the revealed truth. Det finns många sanningar i vår tid, There are many truths in our days, men det finns bara en reell sanning but there is only one real truth, och det är Jesus. and that is Jesus. Och Jesus är livet. And Jesus is life.
Vill du möta livet If you want to meet life för nu och för evigheten, now and forever, så ta med Jesus på din resa. then bring Jesus along on your journey. När vi kommer till Jesus When we come to Jesus, så kommer du få svar på de här frågorna. Vad handlar livet om? you will find the answers to the question, what is life really about? Eller frågan, vad händer sen? Or the question, what will happen then, För afterwards? när vi kommer till Jesus, Because when we come to Jesus, när vi öppnar dörren, släpper in honom, when we open up the door to let him in, då kommer du få svar på vem han är. you will find the answers to who he is. Och där kommer också det öppna sig så du förstår vad livet handlar om. And it will open up to you and you will understand what life is really about. Det är viktigt att få med Jesus i livet. It's important to have Jesus in your life. Och du som sitter här, And you who are sitting here eller går förbi här ikväll, or pass by this evening, kanske har någon barndomsupplevelse maybe you have an experience from your childhood som rör sig inom dig just nu. that is moving inside you right now. Det är som en sträng som någon slår an just nu. It's like a string that someone is playing on right now. Och du känner, det är någonting som kallar på mig. And you feel that there is someone calling me right now. Det är han, Jesus Kristus, som just nu kallar på dig. It is he, Jesus Christ, who is calling you right now. För han är lösningen Because he's the solution på vad livet handlar om. to the purpose of life. Det är inte så att det är karriären, det är inte pengarna som livet handlar om. Your life is not about your career or the money. Under några år jobbade jag på en begravningsbyrå. I worked as an undertaker for a few years. Och det är märkligt. Människor går lika nakna ur livet som man kommer till livet. And it's strange. People leave this world just as naked as they came into it. Även om bankkontona är jättestora, plånboken tjock. Even if their wallets are big and their bank accounts are filled. Eller man har bra titel. Or maybe they had a high title. Vi lämnar livet på samma sätt. We leave life just the same. Alltså finns det någonting annat. Is there something more? Och det finns en som knackar just nu på din dörr. And there is one knocking on your door right now. Han vill stiga in och presentera sig för dig. And he wants to come in and present himself to you. Så att du får se vem han är. So you can see who he is. Jag vill läsa en bibeltext till slut här. I would like to read a Bible passage to you. Det handlar om en son It is about a son. som har lämnat hemmet. And he left his home. Han vill inte vara med längre. It didn't want to come along anymore. Han bad sin far, kan jag inte få ut mitt arv? And he asked his father for his part of the inheritance.